Funktioner är troligen en av de vanligaste sakerna som finns i programmering. Begreppet funktioner finns i i princip alla programspråk jag varit i kontakt med. I C-sharp använder du funktioner, i C använder du funktioner, i P&P använder du funktioner, V-beskript, ja alla programspråk använder sig av funktioner. Vi ska titta på hur funktioner fungerar i JavaScript och jag kan redan nu berätta att det är inget vidare som skiljer funktionsbegreppet i JavaScript ifrån de flesta andra programspråk ute. Vi använder funktioner kanske framförallt av två anledningar i vår kod. En anledning till att funktioner är något bra är att med hjälp av funktioner så kan vi modularisera våra program. Tänk dig att du ska göra en sortering av en lista och nästa dag på jobbet ska du göra sortering av en annan lista och tredje dagen på jobbet ska du sortera något helt annat. Vore det inte smart att lägga just sorteringsfunktionaliteten lite vid sidan av så att säga? När du behöver sortera något hämtar du helt enkelt in den modulen som utför själva sorteringen. På det sättet så kan du både dag 1 två och tre på jobbet. Bara hämta in funktionaliteten för att sortera i ditt program och du behöver inte spendera tre dagar i rad med att skriva koden för hur man sorterar saker. Modularisering är mycket bra. Modularisering ger dig väldigt många fördelar. En av fördelarna är att om du har modulariserat ut funktionaliteten för att sortera saker och ting så kan du lägga energi på att göra den här sorteringsfunktionaliteten väldigt bra. Du kan göra den generell så att den blir tillämpbar i många olika lägen. Du kan göra den effektiv och du kan göra den säker på ett, sätt, på ett sätt som gör att du kan med gott samvete återanvända det här vilket leder oss in på den andra bra grejen med funktioner som begrepp i ett program. Återanvändning av kod är väldigt bra. Att skriva kod är faktiskt inte så himla roligt som man skulle kunna tro. Har du möjligheten att kunna återanvända kod som du har gjort tidigare så är det bara bra. Personligen har jag kodat i så pass många år att jag har ett personligt bibliotek av funktionalitet som ganska ofta uppkommer. Om jag till exempel behöver sortera någonting så behöver jag aldrig nu för tiden sätta mig och skriva funktionen för att sortera saker. Jag har sedan många år tillbaka en välfungerande sorterare som jag helt enkelt bara tar och kopierar in till projektet som jag arbetar med för tillfället. Funktionsbegreppet gör att du kan modularisera din kod och du kan återanvända din kod. Du behöver inte skriva samma kodsnutt flera gånger till exempel. Vi ska kika på hur JavaScript hanterar funktioner och jag hoppas ni har mycket nöje med det här.